Ja, nu har jag startat och fy fan vad jag är skraj. Oj, det kommer tårarna, men jag kommer i en kilometer. Jag är skraj för att jag är ensam, för att jag inte förstår någonting. Varken skrivet eller pratat. Jo, jag förstod gurst. Det blir väldigt krasst. Ja, men varför finns jag här på jorden? Vad vill jag med mitt liv? Någonstans vill jag ju faktiskt provocera fördomar, både hos mig och hos andra. Eller utmana dem. Att, ja, men är det så farligt då? Okej, då kör vi! Vi ses i Turkmenistan. Thank you.